och välkomna till den här videon. Idag har jag tänkt att måla lite konstiga saker som den här. Jag vet inte vad jag målar. Okej, okay. Det finns väl typ... Jag har aldrig använt den här appen, så vi kan göra lite random saker. Smiley. Och här har den studerat. Bra. Blir lite sur. Det tar så lång tid. Så, nu kör vi. Ja. Och så kan måla en... Ja. En glad gubbe. Eller kan jag måla... En orm som inte liknar en orm. Nej då. Jo, det liknar faktiskt inte en orm. Mm. Ja, men jag kan bara måla vad ni vill. Ja. Yeah. Ja, så här saker. Inga kanske? Ja, jag kan i alla fall måla rätt så mycket. Väldigt mycket. Japp. Så här. Den här appen, jag vet inte vad den heter direkt. I alla fall man kan filma när man målar. Och det tycker jag är väldigt bra. Det gör mig i alla fall glad. Glad. Väldigt glad. Gladare än den här lilla killen som... jag målar väldigt fult. Ja, hejdå. Men innan jag säger hejdå ska jag säga en sak. Tack för att ni tittar på en av mina videos. Jag har inte gjort så många bra. Jag får ju dock inte så mycket visningar. Det är lite... Och, ja, jag får inte dock så mycket visningar. Men jag är väldigt glad att jag har 3 prenumeranter. Men en av de prenumeranterna är en av mina kompisar. Ja, men jag kanske fuskar lite här dock. Ja, men... Jag är lite orolig från framtiden. Jag kommer gå vidare med min nya YouTube-kanal faktiskt. Man kan typ bli lite... Åh nej, vad ska hända då? Ja. Man vet ju inte. Det är som typ lite off. Ja, men... Ja. Hej då! Gillar er. Gilla gärna mina videos. Och subscribe gärna. Så jag kan hålla på lite mer med YouTube. Om ni tycker om den här YouTube-kanalen dock. Jag har inte hållit på så mycket. Ja, det är så. Det är bara så. Jag gör lite så här saker. Ja, men hej då. Hej då. Jag gillar er verkligen. Hej då.